Dra av plåstret. God morgon och välkommen till Zanzibar. Det är att bli vår andra dag, eller ja, typ andra dag. Vi kom hit igår tidigt på morgonen. Så igår tog vi bara lugnt här vid hotellet. Vi gick och kollade lite utanför, gick en stund på stranden, tog en nap i solstolarna. Ja, hade det bara lugnt och skönt. Men idag har vi bokat en båttur som ska ta oss ut till en ö och förhoppningsvis se och simma med massa delfiner. Jag hoppas verkligen att det är många delfiner där. Annars är det lite tråkigt. Eftersom det är en delfintur vi ska på. Det här blir min outfit, tror jag. Så jag har min svarta baddräkt och en sån här liten cover-up kjol från Big Book. Men nu tror jag att det börjar bli dags att bege sig neråt. Jag vet inte om, för vi är här med Hanna och John. Och jag vet inte om de har kommit upp för frukosten än. Annars får vi gå och hämta dem där. För nu tror jag att båten snart är här. Och by the way, jag tror att jag lämnar den här kameran hemma. Och jag kommer filma allting med GoPro:n. Eftersom den kan tåla vatten och så. Vi hörs väl från typ båten, kan jag tänka mig. Och från GoPro-kameran. Var du taggad? Japp. Mycket taggad. Jag bara hoppas att det är inte så mycket andra folk. Och många delfiner. Du då, Hanna? We'll be right back.
på väg och ska äta nu. Klockan har hunnit blivit 6:30 och vi kommer hem från båtturen några timmar sedan, men jag har glömt bort att jag faktiskt skulle vlogga idag, så det har jag inte tagit med mig kameran. Men vi har bara spelat biljard och druckit några drinkar vid hotellet. Vadå? Nu ska vi gå och äta lite middag. Och vi har hittat en restaurang som ligger väldigt nära vårt hotell och är ute liksom på en pir i vattnet typ. Det ska bli väldigt mysigt och äta där.